Ja, men det här blir kul det. Men har du börjat intro? Det kan det vara så att introt rullar nu? Kan det vara så? Tjenare och välkomna tillbaka till Elastomania ihop med Marcus. Hej! Hörde du, jag ser att vi har en tunnel framför oss. Ja, tunneln är inte ljus. Den är inte ljus. Men vi ska ändå testa om det går att ta sig igenom den här rackaren. Så vi går ut i menyn. Vi trycker på start och så kör vi 20 minuter race. 3, 2, 1, go! Ja, som sagt. Någon gång ska man ju ändå lära sig att klara av de här grejerna. Men det är så svårt. Eller är det bara så här? Det är svårt så himla länge det är ändå. Ja, jo, du måste verkligen lyckas under en lång sträcka. Ja. Och jag som inte kan lyckas under en kort sträcka, då blir det riktigt jobbigt. Alltså, är det så att man bara kan gasa och direkt komma upp? Nej. Jag måste kika, hur mycket är det vi ska igenom? Jaha. Den går både upp och ner, du. Ja, exakt. Alltså, den är inte jättelång, men det är så jävla svårt. Men när du väl kommer upp på toppen... Jag är på skip. Ja, med. Men när du väl uppe på toppen, då måste du liksom byta teknik för att sen rulla ner. Plus att den blir smalare längre ner. Ja. Det här är ju definitivt en träningsbana för folk som vill lära sig parkour. Ja, oh ja. Och du och jag ska också sitta och träna på de där, men det kan vi ju göra lite mer off-cam kanske. När det bara är så här, nöta. Någon gång ska man ju som sagt lära sig den där. Åh, kom igen. Grepp. Nej. Åh. Gav upp exakt samtidigt. Men. Bara upp med det hjulet. Yes. Du klarar det. Ja, du. Men det här var inte mycket roligt. Aha. Allting är pipes nu alltså. Ja, jo. Pipes, squeezes och sen uppförsbackar. Det är lovely. Nej, men hörru. Nej. Oj. Åh, nej, där. Oj. Oj. Åh, det där är fan bra alltså. Nice. Oh, jävlar, du körde på den där tekniken. Ja, men. Och sen så var det en jävla kvist där borta också. Vilken teknik rör du på här? Jag bara försöker hålla bägge hjulen i backen så länge det går. Nej, jag var lite snabb. Åh! Jävlar, jag körde volten. Voltarin. Längs. Ja, det gick bra. Ja. Nej. Kom du igenom? Nej. Åh, jävlar vad dåligt det där vart. Är det verkligen volten som är the way to go, tror du? Det tror jag inte. Åh, hoj. Alltså att ens komma upp här är fan en pain. Ja, jo. Jävlar. Nej, jävlar vad jobbigt det blev. Det är asdryg pipe i slutet, men det finns en secret area där man kan plocka i alla fall. Hur fan ska du klara den där? Vilken? Du ska ner med huvudet först och sen åka i den där. Ja, den lilla linbanan där. Ja. Ja, jag är popskript. Ja, jag med. Gött. herre. Men det här är bara en perfect, eller? Nej, inte riktigt. Okej, man får åka där och... Lätt. Okej, man kan göra så. Det var nog inte så jag tänkt att göra.
Helvete. Åh, trappa. Nej, jag gillar inte trappor. Inte jag heller just nu. Nej, men fy fan, så är det vinklar på trapporna. Oj, jävla gasar för snabbt. Det är inte vinklar, det är lättare. Fast inte när man typ har ramlat ner på dem. Förbannat. Kom upp för trapporna. Nej. Snå det är fan inte mycket kvar. Alltså. Snå min jam bara direkt. Åh! Nej! Jag kom inte upp. Fart is key. Okej. Mer fart. Ja. Ja. Okej. Så ska vi studsa på väggen. Snygg studs. Och sen hänger vi oss. Bra. Och sen hej. Jag går nog i mål nu. Jajamän. Studsa väggen. Jag är lite... du gör bakåtvolt. Nej. Jag gick in på 38. Nej, du 37. Stal! Yes! Du stal poänget, alltså. Fan. Jag måste bara kolla en grej här. Är det secret area här nere? Nej, jag har kommit ner dit. Var inte jag tränerar för sången. Okej. Jaha. Let's dive. Sen då? Du. Där kommer inte du igenom, tror jag. Nej. Inte du heller? Nej, då är det skippa automat. Skip. Jaha. Mm-hmm. Vanlig bana. Ish. Sen så vart det lite sån här trångt i gången. Nej, fan. Och så ska man ner med... det är alltid sånt att man ska ner i huvudet. Det känns som att så här, när de gjorde de här banorna så var det en ny grej som folk hade kommit på. Alla måste göra det liksom. Men vad fan, gunga ner då. Nej, så dog jag där, skojar du. Fan. Så här då. Nej. Och sen upp på bakan. Nej, Nej. Doesn't it work for you? Så var jag lugn och fin bara. Så ska vi slå runt. Nej. Och ner. Och inte huvudet. Kan jag få gunga lite någonstans så jag kan liksom få fart eller? Där kommer jag ju aldrig ner. Nej, fy fan alltså. Har du jobbat eller? Jag fastnade liksom längst bak. Wow. Nej, vet du, jag ser hur målet är utformat. Det är en till som ramlar ner med huvudet först grej. Nej, skojar mig. Så, sen bara stopp. Okej, jag är vid mål nu. Vad otäckt det där är alltså. Alltså fy fan, och det är en extra chock sån också. Hoppar du ner direkt? Jag klarar. Ja! 1:05. Men va? Helvete, det var den tjockaste och fetaste plankan någon som stoppar mitt huvud igenom. Ser du hur tjock den är? Du måste liksom hålla dig i rätt riktning under hela den. Ja, du. Hur fan kan du stå så grymt? Helt sjukt! Det måste ju vara någon slags rekord den hade. Nej! Ja, jag har ju jag har inte ett försök till. Fan också. Nej. Men jag måste ha hamnat på perfekt nollpunkt liksom. Nästan perfekt nollpunkt. Ja, vi fortsätter. Vi fortsätter här.
Oh, men nej du. Det här. Let's vote for skip. Ja, men jag måste komma. Okej, skippar. Ja, du såg hur den är utformad. Åh, helvete. Riktigt jävligt. Alltså, fler såna här. Jag orkar inte med dem. Det här är ju liksom så här tävling. Man ska bara komma så långt som möjligt. Det här är ju inte tävling mellan oss. Ja, nej. Och sen går den upp. Och sen ska man ner. Ja. Wow, alltså. Okej, jag kommer faktiskt. Okej. Ja, men sen då? Nej du, vänta, jag måste kolla banan. Ja, men det är ju målet. Det är faktiskt inte allt för svårt. Okej. Okay. Let's give it a try then. Crap. Crap. Ja, men fy fan. Jag ska bara lära sig att inte hålla på att rycka i spakarna liksom. Nej. Så ja. Och så hopplöst jag är alltså. Jag försöker lära mig nu att svänga så. Jaha, jag gör precis tvärtom. Jag håller på att försöka få bort det från min repertoar så att säga. Ja, men vad fan. Men man måste ju nästan göra det här för man måste ha så mycket fart upp dit. Hmm. Kolla. Jävlar vilken fart du fick. Nej, huvudet igen. Okej, då kör vi huvudet ner. Och det gick. Okej. Nej. Nej. Alltså såna här raka tunnlar börjar ändå kännas lite mer. Ja, mindre. Ja, de är ändå helt okej. Ja, mindre omöjliga liksom på något sätt. Fortfarande jävligt svårt. Fan, man får inte vara för snabb ner dit om man ska ta en sån. Fan, när man vrider sig, det är inte alls lika stora adjustments du kan göra liksom. Ja, nej, eller hur? Åh. Så det är mycket svårare. Jag gillar inte heller att huvudet faktiskt byter hitbox när man snurrar runt. Ja, det är jävligt störande faktiskt. Nej, men... Men fan då? Ja. Det är så jävla större för att när huvudet byter hitbox så känns det som att du dör prematurely liksom. Ja, eller hur? Ja, men sluta nu. Den var clean. Den ständiga tvåan. Också... Alltså jag tänker fel också. Jag tänker mig att moppen måste hinna vända, men det måste du inte. Så ja. Och sen så bara upp med dig för helvete, sluta nu. Och sen okej. Nej, jag var ju på väg ner. Ahaha. Jaså du Hasse. Gillar tunnlar du? Ja. Nej. Alltså den här jävla nollpunkten är ju så känslig att hitta. Ja. Om man inte gör så där perfekt. Och så dör man här istället. Jajamän. Nej, men fy fan. Okej, jag klarar mig ner hit. Oh. Så du ska upp och hämta sjätte äpplet och sen då? Sen är det inte mycket mer. Nej, du ska bara ner. Nej. Där sen. Exakt. Fast jag måste i med huvudet här. Ja, ah, jo. Jag dog. Slå ut händerna direkt. Dum taktik.
Nej men för helvete! Åh! Nej! Fisk, back, busk, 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 busk. För fan alltså. Nej. Hur ska man göra det här på ett bra sätt utan att bara dö? Typ så där. Och så ska man ner här utan att dö. Nej, förbannat, det är ju så nära. Okej, är ni här igen? Ja, make it happen. Det är ju inte mycket. Det är det som är, det är inte så jävla svårt egentligen, men det är ju vad man ska lyckas med. Att man utsätter sig själv för det här. Ja! Va? Nej! Det där är inte bra, hörru. Nej! Du kan inte komma igenom här. Nej, så det är en skip. Ja. Och fy fan vad drygt. Ja, okej. Fan vad drygt. Och... Oh! Jag såg den i sista sekund, kan jag säga. Okej, vad fan ska jag göra? Är det här, jag gissar på att det här är en tunnel. Det känns som att den där kanske blir smal. Wow! Ja, det var ingenting. Va? Nähä? Fan, jag tror du ska ta den här och så ska du greppa tagen. Ja, såklart. Man ska ju givetvis ta den och sen studsa upp hit. Och sen är det världens jävla tunnel till mål. Fy fan för tunnlar. Kan se om vi lyckas. Jag tänker köra en sån här. Ja, oh. Oh, så. Wow! Dude, det där måste vara min. Kolla! Åh! Nej! Jävla gutt, det blev du sett. Åh, just det, så ska man bara lyckas släppa i rätt tid, ja. Ja. Vad fan? Ja. Förut så lyckades jag med flera unger. Okay. De och deras strids. Ah, där! Oh. Okej! Okay. Kom du upp? Oh. Och sen är det tunneling hela vägen i ett mål. Nej, jag dog dig. Oh, jag kom. Nej, fan, du klarade det. Wee! Eller... Alltså de här... Åh, vad clean! Du kom med, du kom... 14 sekunder! Åh, oh, du... Ja, det var ju clean, så vi måste så här kolla hur jävla clean det ut. Men jag måste bara komma... Upp! Alltså de här jävla... Du kör i sekvenser. Ja, jag måste ju få fart och sen gick jag ner på noll igen. Nej. Ner till under någon. Låt mig se din repris då. Kolla på den här jävla fina. Alu-volten här och så bara wank. Och så tog den. Och sen bara inte alls mycket förberedd, så bara körde in. Och så bara helt clean hela vägen. Snacka om att bara skrapa hjälmen i taket liksom. Ja. Okej, vi hinner faktiskt en till. Gött. Så. Ja, ah. Du. Ja. Ja, vänta, är det här rollen man ska göra eller? Det måste ju vara en finnas en setup eller? I don't know. Så ska du inte vara. Ah, okej. Okay. I get this. Jag ska bara lyckas komma över första här så. Nej, inte så. Va? Hur fan gör du ens? Jag kommer... Oh! Okej. Okay. Men... Nej. Ja, vänta. Ska vi sitta på resten? Så ska ner nej. Där. Skip. Skip. Ser du den tunnlingen, eller? Ja, den sista tunnlingen, ja.
Ja. Riktigt, riktigt dryg. Den är rå. Känns som att det är samma snubbe eller samma gäng som har gjort alla de här banorna. På... Alltså, det här var faktiskt jävligt annorlunda. Ja. Och om vi gör så här då. Exakt. Men... Oh, du är ändå klar mig. Oh. Ja, klara mig. Nej, jag gasar för tidigt. Vi ska upp. Framhjulet över bara. Så där har vi den. Här är målet. Så, klar. Nej, jag kommer inte över. Okej, sista då. Japp. Ja, du. Ja, du, ja, du, ja, du. Nej, vad gör jag? Sådana här banor gillar jag. Det är en gimmick och så är det ingen. Jaha. Ja, du fick ett poäng. Klockan är slut. Och jag vill se en preview på nästa avsnitt. Ja, det här. Kan du kolla med F1 bara och se hur den jäveln är? Ja, du, okay. Nej, det där är inte preview. Det är inte preview. Det där är inte preview. Nej, men vad fan skojar du väl? Vänta. Det här där, är previewen. Där kan vi säga att det är en preview. Dog direkt. Ja, okej, men det där ska vi se i nästa avsnitt. Men det får ni vänta på i några dagar, för det kommer kanske om 2-3 dagar. Annars så vill jag tacka för att Marcus var med och körde. Och så tackar vi er som har tittat. Glöm inte att prenumerera, gilla kanalen, tumme upp och allt sånt här kul. Så syns vi nästa Elastomania. Hej då! Hej då!